Då ska vi se, vilket år var medelåldern för förstföderskor 24,9 år och medelåldern för omföderskor 29 år. Så då ska vi se, vi tar här 24 år, 26 år och så tar jag i mitten här någonstans. Och så sen försöker jag rita en rät linje. Så där. Och då ser jag där någonstans har jag 24,9. Så då ser vi, det är någonstans så där, rakt upp. Och så dubbelkontrollerar jag att för omföderskor så får jag 29. Det verkar också stämma, så året är 1980.